Välkommen tillbaka. Eh, jämför pris och antal. Det här är någon sorts eh, tillämpning av eh, multiplikation och division med decimaltal. Eh, det här med priset, på, ja, i affären i alla fall, pratar vi hela tiden om priset per kilo. Så enheten måste vara i kilo hela tiden. Som ni ser här med gr grönt rindu vindruvor då. Men om ni ser här, jag har hekto här, så ni måste omvandla den till till kilo. Inte till, eh, inte hekto i alla fall. Okej. Okay. Eh, om, vi, om vi tittar på den här nu då. En person köpte den här, gröna vindruvor, två kilo. Så den personen betalar 60 kronor. Men om jag går till affären, jag vill inte, jag är ensam och jag vill inte köpa hela 2 kilo eller hela ett kilo. Så säger jag, jag vill bara köpa 0,6 så tänker jag att, ja då betalar jag mindre än 30 då. Därför har jag har köpt mindre än ett kilo. Det är rimligt. Men här i boken så har de inte förklarat hur man, har, hur man fick den här 18 då. Men kanske ni vet redan, men i, i sjuan så har man gjort så här. 0,6 multiplicerar med 30 så har man... Jag skulle tänka den här som bara 6 just nu. multiplicerar med 30 så får jag 180. Alltså 6 gånger 3 är 18 och sen du har en nolla där. Och sen ser du den här tecken där. den berättar till hur många decimaler du har. Du har 1 just nu. Så jag måste ha en decimal. Och då kan man skriva bara orton då. Orton kan man hålla exakt samma som orton. Vad händer då om, om du vill dela upp på något sätt? Den här som jag köpte nu och så säger jag ja, oh, jag får lite gäster så får de bara äta 120 gram. Eh, så får jag dela upp den då för fem personer. Som vi har sagt, jag skulle... De har omvandlat det här. Dividera med vikten för en person gör för vikterna till samma enhet. Det är jätteviktigt. Här är det kilogram. Det kan ni inte dividera det direkt. Ni måste göra det till samma enhet innan ni kan dividera. Eh, och Det här är fem personer då. Hur ska man göra? Och det ska, man kan göra så här. 60. Dividera med 12. Och så den här försvinner ju som ni har lärt er. Så har ni 30 dividerat med 6. Det kan ni göra. Det är jättebra om ni kan förenkla den med 2 igen. Med 2 igen så har ni 30 dividerat med 6. Och så har ni om ni vill förenkla igen med 2 så har ni 15 och 3. Så vet ni att 30. När 15 dividerat med 3 är 5. Och det är jätteenkelt Om man kan förenkla utan att använda miniräknare så kan man göra det. Och som sagt, jätteviktigt att ni har samma enhet. Ni kan inte dividera när ni har olika enheter. Ha det gott! Ja, oh, just det, jag skulle berätta också en sak också. Det handlar om den här. Om man räknar kilopriset, då måste man priset dividerat med vikten. Okay, kom ihåg det. Kilopriset, ni måste gå och betala till kassan och så dividerar ni hur mycket, och hur mycket den väger, så får ni kilopriset.